snart. Det är varm. Ursäkta. Mamma, jag fick kafé. Ja. Du får kaféer. Ja, just det. Det här. Ja. Sen. Cái của bà nhỏ đi bớt. Så. Makan. Enak. Här var min sko. Äta mat då. Men bilen är ju i vägen här. Så. Men det måste ta bilen. Ja. Så. Jag förstår att den var ju halvtid. Nej, inte för att det är halvtid. Så. Nam, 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 nam. Det. Men ägg. Ja, telur. Inte skoj. Telur. Ägg är pelor. Ägg är telur, ja. Säga om Linus suckar telur. Hur den står till? Drick man kaffe? Ja. Och med, tack. Kan du sucka mer? Vad lång det var. Den har redan klickat in. Tantenya makan mie goreng. Sama. Tidur. Nih, punya gue ya. Hej. Hej. Jo, jag ska anges nu. Du får 2 idag. Är det bra? Mamma, visst vet det här? Ja, det är mamma. Det är den. Det får inte lägga den här död. Nej, inte dig mamma. Jag får använda händerna. Gaffel. Men det blir ihop. Med den här. Gaffel. Så här. Nej, fjärden ska man Okej. Därför det var inte kajpen. Jaha. Apa dia letak tangannya dia?
Indonesia bingit. Kami pakai tangan. Mama. Wah, deh. Air putih, sepaten. Ini pun sopak, ini pun sopak. Sama melega menudlan. Mama, ini kalko. Belura kalkun. Us också. Kolla nu så inte. Mhm. Så här. Så. Mama. Ah, kalkun. Vill du ost också? Aha. Us också. Mamma. Mm. Vad ostet? Ja, mamma göra det. Vänta lite. Det blir bunt. Kalkun. Aneh ya, udah mau Februari alasannya. Bawa nih. Skål! Tante kan inte säga skål med nudlar. Mana tet? Mana tet? Tada! Gue sneak di kamera, Ted. Med polispjämme. Mama kita nanya. Mamma, jag ska nu. Är du färdig? Vad säger man då? Här kommer jag till min. Varsågod. Är du klar? Nu. Och vi lägger dem. Ted!
Skadu sayur, hei dada, cipok-cipok sayur. Siap-siap. Tita po kameran. Siap-siap. Bye-bye. Bye-bye. Cipok-cipok. Siap-siap. Vänta. Hmm? Vi kan vänta. Oke. Det kan jag göra. Pakai tarik napas lagi. Nej, vänta. Inte trycka. Nej, vänta. Du sitta och säger cipok-cipok. 1, 2, 3. Siap-siap. Selain pus då. Så, då får jag stänga av. Om du vill ta kordet